Ja, tjena tjena, välkommen tillbaka till Diablo 3. Nu kör vi akt 3 här alltså. Så vi ska följa det blinkande cirkeln här in i dörren. Oh yes. Där står Lea och lyxar med Black Soulstone. Den gillar vi inte. Den är bara till problem. Så, då är vi här. Se om mitt inventory har vidarefullt. Det är det inte. Hitåt. Det blir slakt. Stunna, döda, hacka. Buffa. Buffa, det heter ju Mulmex-hund. Jag har någon blå som heter Sjönsuger med Mulmex. Alltså, det är någon som klippt ihop i asfult alltså. Sjunger att man saker suger alltså. Klipper ihop helt perfekt. Så inte de lyckas. Ja, men det är kul. Det finns många roliga YouTube-videos att se. Gangnam Style är de populäraste, men de har väl typ haft så här annonser för deras klipp också, så här YouTube-annonser och sånt som lönar sig. Det går ju att lägga upp. Jag är ju partner på YouTube, så att göra annonser för videoklipp, det går ju utmärkt. Jag vet inte om man kan göra det även om man inte är partner, det borde nog gå. Men ja, och sen det där med att bli partner, det kan vem som helst bli nu alltså. Alltså jag funderar på det där, hur det var. Alltså jag ville ju bli partner förr i tiden alltså, men alltså det gick ju inte riktigt. För det första så var det tvungen att ha typ 100 000 prenumeranter och massor med visningar och vara aktiv hela tiden. Och pretty aktiv är jag väl hela tiden, men jag har inte några där extrema visningar, och det är inte många som har, let's face it. Det är svårt att bli så där jättekänd. Men alltså det rullar på. Men sen upptäckte jag en dag att vem som helst kunde bli partner. För jag såg att fler och fler hade blivit partner. Svenskar också. Så då tänkte jag, vad tusan är frågan om? Så då kollade jag lite närmare och då såg jag att jag bara fyllde en bock för tusan. Så då var jag bara börja tjäna pengar. Sweet! Så det är ju en liten sporre att arbeta alltså. Och det är ju skitkul också. Det är ju ultimat. Nu hackar vi på här. Kommer upp grabbar ett hål här. De ska åka på däng. Jag tycker det är kul också med Diablo 3 att första akten är väldigt lång. Andra akten är också väldigt lång. Tredje akten är typ en tredjedel kortare. Och sista akten är mycket kortare ändå. Så de drog väl upp proppen lite grann där. Det tog ett år att göra klart det. Nej, förresten, ett år. Nu tänkte jag vara så här liksom sarkastisk. Men vad fan, det tog ju längre än ett år. Det har ju tagit för tusan. De har väl gjort. Nej, jag kan tänka mig det tog 5 år eller någonting att göra klart det spelet. Alltså, det tog jädra massa tid. Och de gjorde reklam för det asidigt, så väntan var ju bedrövlig alltså. Jag var inte säker på att jag skulle köpa det där i början, för jag tyckte det verkade lite mörkt och sådär. Så jag var rädd för att det skulle vara obehaglig stämning och sånt, för jag gillar inte riktigt läskiga spel. Men tusan, det är ju inte läskigt alls. Man bara känner på det alltså. I förra avsnittet pratade jag lite om läskiga spel, och då var bland annat Super Mario 64, tror det eller ej, Ocarina of Time och Majora's Mask med. Minecraft också, om du är intresserad ska hoppa tillbaka ett avsnitt. Lite kul snack. Jag försöker alltså alltid hålla kommentaren intressant, alltså nya saker jag pratar om hela tiden. Sen vet jag, man ska inte göra klipp för långa heller på YouTube, för att de flesta brukar ge sig efter typ ett par, tre minuter när de ser på videos alltså. Sen så finns en grupp som man fångar som ser hela videos. Men om man till exempel har en timmes lång video, då kan du räkna med att det inte är så många som ser klart på den. Så vidare du tar massor med visningar, då kommer det vara ett gäng. Men ja, jag lådde lite cash. Jag vill leta efter beacons. Vi ska tända lyktor, jag läste inte ens. Ja, burning oil. Att man inte grillar sig själv alltså. Bird brains. Körde fast på kratesen. Slakta! Oh yes. Här står en sån här summoner. Jag tror en summoner hur som helst. Finns någon bacon här någonstans? Bacon? Jag har ju inte se här. Se hur mappen ser ut. Ja, vi har inte missat någonting hur som helst. Barely.
Och när jag spelar in det här så pågår fotbolls-EM för damer för fullt. Och jag har följt det, sett varenda match hittills. Och det är riktigt spännande alltså. Man ser liksom fram emot, och man vet att typ klockan 8 så är det en ny match, vet du. Det brukar vara 2 matcher per dag. Och idag ska faktiskt Sverige spela. Och de skulle spela mot, var det typ i, jag minns inte om det var Italien, men jag kan ha fel alltså. Jag såg lite kort där på tv-tablån. Men jag vet att det börjar någon gång 8:30 typ. Så det ska bli kul. Fotboll är ju en rolig sport, men ibland är det faktiskt lite segt alltså. När det är en sån evighetsmatch, de spelar sig 90 minuter 0-0. Alltså vad fan. Det är ju lite segt. Antiklimax alltså. Så lite längre än så får du faktiskt hålla på. Ja, jag menar tvärtom. Lite fler mål är för att bli på kortare tid. Hockey däremot brukar vara jävligt mycket mål i faktiskt. Det är ju mindre plan och gå lite fortare och ta sig till andra sidan då också. Min pappa påstår att hockeyspelare bara ute på plan i typ, vad var det, 7 sekunder. Sen hoppar de tillbaka igen och byter ut en spelare. That's just messing around with me. För att, du kan ju tänka dig själv, hoppa ut och spela i 7 sekunder. Vad gör man? Hoppar ut, tar en pass, skjuter till en annan spelare och hoppar in igen. Fort som fan alltså. Alltså vad i helvete. Förresten, den där snubben spottar ut massa minions. Vad fan, kom hit. Nice. Let's dra vidare. Här kom en kille. Slå honom på truten. Sen måste jag kontrollera hur mycket minne jag har kvar på datorn. Alltså för att spela in mycket filmer tar plats alltså. Så jag måste göra mig av med. Jag får inte göra mig av med filmerna helt. Jag får bara göra mig av med Fraps-filerna. För att när jag har komprimerat filmen i Windows Movie Maker. Om, även om jag tar HD eller inte. Så blir det väldigt lite minne alltså. En Fraps-synk tar sig 10 GB för 10 minuter. Om jag spelar med 15 frames per second, spelar med 60 är det mycket, mycket värre. De flesta brukar göra det. Men filerna blir mycket, mycket mindre. Tar kanske ett par 100 MB, så det blir mycket, mycket bättre. Och då kan man faktiskt spara dem. Och det är ju bra att spara ifall någonting skulle hända med filmerna. Sen har jag ju satt upp YouTube med autentikator och allt det där. För att när man bara får en mängd filmer så vill man absolut inte att sitt konto ska bli hackat. Alltså det vore katastrof. Så därför ser jag till att säkra mitt account noga. Och det är likadant med World of Warcraft account, Guild Wars 2 account. Allt det där good stuff. Man ska ha autentikator till allting alltså. Och om jag ska förklara vad en autentikator är om du inte vet det. Om du tänker en sån där bankdosa. Den genererar en ny kod en gång i minuten. Som du ska använda som lösenord. Så du får ett nytt lösenord en gång i minuten. Och enda sättet att se lösenordet är antingen på din mobil. Eller om du har en sån där dosa i handen. Som World of Warcraft till exempel säljer. Guild Wars måste du ha i mobilen. Men det är ett jättesmart system. Sen skriver du in en kod liksom, som är där på början på din autentikator. Eller du får när du sätter upp autentikatorn på din mobil. Om du skriver in på exempel guildwars2.com. Och då vet den vilka koder du kommer få i vilken ordning alltså. Sen så får du de där koderna på mobilen eller på dosan. Så det är ett skitsmart system. Vad är det på World of Warcraft autentikatorn? Är det 6 siffror eller? Det betyder att det måste vara 1 miljon kombinationer de har räknat med 0. Om det skulle, vet du, hända sig vara 0000000. Det tror jag inte händer så ofta. Rift kör ju också autentikator med. Ska ha autentikator till allting. För jag har blivit hackad förr alltså. Det var inte kul. Shit alltså. Förresten, det står ju sådana här muppar och summonar igen. Kom hit. As. Men om när jag blir hackad ska jag berätta om i nästa del. Så ha det asbra, tack så mycket för att du kollade. Så ses vi nästa, hej då.